Jag heter Åsa Lundmark och jobbar på Norrbottens kulturskolor. Jag har faktiskt en försenad julklapp att dela ut till Norrbottens alla barn och unga. Från oss på Norrbottens kulturskolor och lärplattformen Study Along. Det är så att ni ska få ett års gratis användare för lärplattformen Study Along. Där det finns över 4000 tutorials och play-along-videos att ta del av upplagda av kulturskolelärare runt om i hela Sverige. Så det är god kvalitet på det här utlärandet. Här kan ni lära er spela ett instrument, något instrument. Ni kan lära er sjunga. Det finns lektioner i bild, i dans, i musikproduktion. Ja, det är faktiskt en hel del som finns där inne. Presenten här är värd. Om ni hade betalat som vanligt så hade den kostat 2000 kronor ungefär för ett år. Men det här får ni gratis och det är ingen risk heller att ni behöver börja betala utan att ni vet om det. Ni kommer inte uppge några betalningsuppgifter inne i registreringen. Så här går det till. Om ni är under 18 år, då pratar ni med er förälder som registrerar sig via personnummer, funkar det, och sen lägger upp er. Och det här är ju möjligt att nå Study Along både via en app och via dator och via platta och så. Om man är över 18 år kan man registrera sig själv. Jag tycker ni ska ta och göra det. Och god fortsättning till er alla. Så ses vi på Study Along.